Jag väntar alltså. Kan ni bara bli klara? Bror, lilla chilla. Jag väntar 10 minuter. Vad gör du? Vad jag gör? Ja. Jag utför mina glaser. Ja. Bajsar. Båda två. Det är han. Ja. Bajsar du? Ja. Vill du röra själv? Fan alltså, fan. Ska du bajsa? Ja, jag ska bajsa. Jag ska sätta mig över det. Ja. Det var... Det var att klicka in här. Det var... Då kan du fan simma på en fotboll. Ja, absolut. Ja. Det är bara att klicka in här. Du är varmt välkommen. Du måste bajsa. Alla måste bajsa. Jag måste kräma. Ja, men gå in och... Först jag var bajsnödig. Ah. Sen... Jag tog en mjukglass. Då får jag en under magen. Men det är lättare att diarrea. Men bajsa bara. Jag vill inte höra din historia. Men nu håller jag på att bajsa på mig. Men bajsa nu. Jag vill inte höra din historia. Det är Jakob. Det räcker.